Många skolor vill kunna använda sina kopieringsapparater för att scanna in boksidor och sedan få över de här boksidorna i en talsyntesapp i en iPad. Och de inskannade boksidorna de blir i formatet PDF. Och för att de ska kunna läsas upp i en app som heter VBooks PDF till iPaden så behöver det läggas till ett så kallat OCR-lager på boksidan. Annars så kan du inte få boksidan uppläst. Och då behövs det ett OCR-program som gör detta. Och det finns lite olika och jag ska visa ett som heter PDF OCR-X som jag har laddat ner från internet. Och det är gratis. Ska visa här. Det är gratis. Och då har du en begränsning här att den tar bara en sida i taget. Du kan också köpa det här programmet för $30 ungefär. Och det fungerar till både Mac och Windows. Så här kan man ladda ner det. Nu ska vi starta igång det här programmet. Jag har det här. Här drar jag in min PDF-fil som jag har skannat in från kopiatorn. Jag har en här. Kan visa hur den ser ut. Så här ser det ut. Det här är en boksida från God läsutveckling. Det här är egentligen på 4 sidor som jag har skannat in. Så det kommer bara fungera på en sida. Den kommer varna för det. Men jag drar in den så. Och då tar vi bara den första sidan då. Här väljer jag språk. Jag har laddat ner svenska. Och här vill man ladda ner fler språk så klickar man bara på Add More Languages. Output format här ska vara en searchable PDF. Så den klickar jag i. Och sen klickar jag bara på Convert. Så, nu är det färdigt. Där klickar vi ner den och så trycker vi OK. Nu har den lagt sig här nere. Och nu tänkte jag att jag ska lägga in den i min Dropbox-folder. Ska vi se här. Så. Och så går jag in i iPaden. Så nu är jag inne i min iPad och nu ska jag leta upp min fil, min PDF. Här har vi den och nu väljer jag att öppna den i VBooks PDF. Och då klickar jag på den. Och här kommer den filen. Så väljer vi svenska. 18 god läsutveckling för det andra måste vi öka utbytet. Till exempel genom att hjälpa eleverna att hitta texter som angår dem. Att skapa en atmosfär kring läsning som präglas av lust och glädje. Så det går alltså att kopiera från en kopiator, lägga på det här OCR-lagret och sen få den uppläst i VBooks PDF.